Hi, my name is Flossen, and I'm standing here with Pjax, and we out here at K&K Slovenia 2014. Woo! Ja, nu står vi här med Martin Bengdoff och vi ska göra en intervju här. Martin, hur känns det att göra debut här i K&K? Ja, det känns mycket bra alltså. Ja, det är bra. Bra. Vart reser du helst på sommaren om det inte är långbordrelaterat? Ja, det brukar mest bli långbordrelaterat, men ett par gånger på sommaren är man väl ute hos Emil. På hans stuga, vet du. Gud. Vad drömmer du om? I framtiden. Nej, men alltså... Jag vill bli lika bra som Pjax, va? Jag skojar. When I look at you, oh, I feel my heart, oh, I feel real love. Yeah, my name is Fasen and I'm standing here with Johannes Alhan från Norge. Do you think vad tycker du om trakten av dig? It's sick. Favoritgodis. Godis. Favoritfärg. Ha? Favoritfärg. Färg. Du vet, röd, blå, grön. Ah, grön. Nice. Hello, my name is Flas and I'm from Fnuk Production. I'm standing here with Cam Deegan from Sickboards Longboards. And Cam, what do you think about the hill? It's very slippy. Okay. Yeah, I heard you did some filming today. What camera did you use? Oh, I didn't do any filming today. I'm doing some tomorrow. Cam era did you use? Moving on. I heard you picked up some sick sponsors last night. Yeah, ABEC 11. No. Sick sponsors. Sick. That's it for Cam Deegan, everybody. Whoa. Oh, I feel my heart.